är det premiärdags i fyran. Christian Lok är tillbaka med 8 och 9 avsnitt av En kväll med Lok. Och en intervju har han sagt att han tycker det skulle vara roligt att få en allvarlig politiker som gäst som han kunde leka arga leken med. Och tänka sig, redan i första programmet får Christian chansen. Gäst ikväll är nämligen Carl Bildt. Vi får väl se om Lok vågar leka arg med honom och vem som i så fall vinner.